Hej! Här är Karin. Men vad trevligt. Jag håller på att kolla omkring här i området. Jag letar efter en Johan Strömberg. Vet ni vart han bor? Jajamän. Kan du haka på mig dit så knackar vi på? Ja, kom så går vi dit. Hej. Hej. Vad är detta? Känner ni varann? Ja, absolut. Ja, så. Ta på dig skorna och kom ut. Hur länge har ni varit grannar då? Ja, det är 30 år. Sen 1988. Ja, är det så? Vad kul. Men nu, vi går och ställer oss. Kom. Nu tänker jag beklä er med lite utsmyckning här. Lite blomsterkransar. De här kransarna representerar någonting som kallas för vingvinsten. Det betyder att ni ska få ut och resa. Mm. Är det någonting ni tycker om att göra? Absolut. Absolut. Vi har ju rest ihop. Ja, det har vi gjort. Va? Precis. Ja. Är det sant? Ja. Men det är ju jätteroligt. Ja. Verkligen. Karin, ja. Tänk att du ska få ta och börja. Oj. 41 667 kronor. Oj. Stort grattis i drygt 83 000 kronor att resa för. Bra jobbat. Oj. Ja. Tack så mycket. Okej, Johan. Ja. Mm. Ska vi dra? Ja, det gör vi då. Oj. Du har ju några lotter. Oj. Mm. Oj. Ja. Oj. Grattis till nästan 170 000 kronor att resa för. Helt otroligt. Vilken överraskning. Ja. Det här känns helt otroligt. Det trodde man inte skulle hända. Nej, jag är helt chockad. Det är svårt att ta in just nu. Stort tack. Grattis. Tackar. Verkligen grattis. Fira ska vi göra. Ja. Vi är jätteglada.